I det här avsnittet av Drömjakt så ska ni få följa med mig och min vän Helge på en riktigt härlig jakt i vårt vackra grannland Norge. Vi ska jaga hjort, brölarhjort och vi ska jaga på klassiskt norskt vis med bandhund. Och det är verkligen någonting jag har drömt om. Så häng med på ett riktigt mjölksyraavsnitt, för här är det brant. Ja, nu ska vi ut på en liten rekognoseringstur egentligen. Försöka kolla av ett område in i dalen här där de brukar höra att det brölar en där. Så ja, det är ju bara att traska på, se vad vi hör för någonting. Det ska bli svinspännande. Alltså få höra en riktigt stor hjort bröla i den här terrängen. Ja, jag har redan gått över 2 stycken riktiga viltväxlar här. Och här är det färska spår. 2 olika hjortar som har gått över och man ser stigarna är så otroligt speciellt trampade. De blir nästan skålformade när det är kronhjort. Det är så helt sjukt drömmiga marker. Det är så otroligt vackert där. Men vi är inte här för naturen. Vi är här för att jaga lite. Det här är riktigt färskt. Det är hjortspår överallt. Men det här var nog det färskaste hittills. Härligt. Smyga in i brölterräng och så bara vara mitt i. Det är inte långt in alls. Nej. Vinden är perfekt. Ja, vinden är helt... Ja, vi har vinden liggande så här nu. Och här uppe så brölar det ordentligt. Så vi ska försöka gå försiktigt runt här nu för att få komma rätt i vind. För vi ser om vi kommer in på. Men det är lätt att stöta dem. Så som tur har vi driva med oss som kan visa vad det brölar. Det är sjukt mycket djur här. Och vi är nära att driva visar. Och visar gång på gång så vi har djur väldigt nära oss. Men vi vill komma upp för att kunna lyssna av. Lyssna lite mer på brölandet på hjortarna. Se om vi har någon nära, får vi se vad vi gör med det. Brant. Det är helt sjukt det där när man kommer av vägen, då blir det jakt liksom. Gå efter en väg, det är ju härligt att gå och lyssna. Men så fort man kommer av vägen och får lite jävla brant, då blir det jakt. Helt sjukt bra. Så jäkla gött. Det är en bit bort men...
och sen har vi hela gruppen med brunstjortar bakom ryggen, ungefär lika långt bort. Så vi har en timme skjutljus kvar. Så att vi sätter oss här någonstans och väntar lite, avvaktar, se om någon kommer nära nog så vi kan locka lite. Det känns som att det kommer närmare. Ner där och upp där. Ja, nu har vi hittat ytterligare en jord där borta. Så det ligger 4 stycken där i fjällsluttningen. Men de ligger i skogterräng så vi kan inte se dem med vanliga kikarna. Ja. Man virkar lite därför och så jag prövar att virka ända mindre än som med kolleled. Men han är fortsatt osäker för det är här står ratt. Vad är det för det? Han är inte långt bort. Han är ju typ 250 meter, 200 meter upp i backen ovanför oss här. Men han kommer in lite grann och så backar han ut och så tar han. Så han har liksom varit på väg in flera gånger men han vågar inte gå hela vägen in. Det är förmodligen en ganska liten bock. Eller hjort. Så att vi har inte många minuter skjutljus kvar. Ja, efter en helt otroligt blöt natt, det har regnat något fruktansvärt, så har vi äntligen kommit iväg och det är vindstilla, helt tyst än så länge. Och vi ska in till Brölområdet igen, så en rejäl stigning väntar upp till Meckat. Riktigt lurig vind. När vi gick upp så hade vi östlig vind i backen, perfekt för oss där i området. Nu kommer vi upp och så har vi helt västlig vind. Men vi har gjort i väster så det är perfekt för oss att driva. De kommer kunna visas. Men vi måste vänta till det lättar lite grann dimman så att vi kan spana och se vad vi har för djur här. Så nu blir det lyssna en stund. Nu har vi fått koll på en hjort som bröda. Kanske en 300-400 meter bort ifrån oss. Lite osäker på om man är uppe i fjällkanten eller om man är nere i en svacka som är strax innan. Men det var inte långt borta. Ska se om vi får höra den igen så kanske vi kan smyga på med driva. Vinden ligger bra så håller tummarna för att det går hem. Ska vi inte tåga för oss? Ja, och så smyger vi in på
brukar ta lite. Ja, men om vi går bara över så ta bort. Ja, jag testar bara. Den såg grov ut. Men vi stod, jag såg rygglinjen såg ut som vi var till höger. Ja, stämmer. Ja. Det här är spännande. Jag har hittat en, så nu ska vi snabba oss på att använda dimman så vi kommer i läge. Vi har ungefär 300 meter till hjortarna nu. Det är 3 stycken. Det är nog de vi såg samma igår kväll. Så, men nu börjar vi komma nära så. Så, come up. Jag ser han. Jag ser han. Okej, vi måste prova att smyga oss närmare. Vi har 2 som vi tror riktigt fina bockar här uppe, eller hjortar uppe i fjällkanten. 335 meter, lite för långt och tätt. Så vi ska försöka komma in kanske 100 meter till. Och sen ska vi bara sitta och vänta till vi får ett läge och att vi får avgöra vad det är för djur. Det här är... älskar det här. Det är det bästa som finns. Just nu kan vi inte se den, men vi vet vart den är. Det är 260 meter. Vi tror att det är en stor bock. Hjorten har förmodligen tagit dagläge här uppe. Men den ligger bakom. Så vi ser den inte. Den är väldigt svår att upptäcka, men vi vet vart den är. Så vi får bara sitta och vänta. Vi har diskuterat om vi ska locka eller inte, men jag tycker att vi sitter bra här och det är några små gluggar runt om. Så vi försöker vänta ut den, får vi se om vi har tålamod nog. Ja, det var ju spännande, men det var en hind. Så vet inte om vi vinstött. De andra vinden har snurrat väldigt mycket. Men det är en ensam hind som är kvar här, så vi tar och rör oss över och ser om vi kommer ikapp några av de andra. Vi har hört några bröl uppifrån. Så att vi hoppas på att de är där. Det hade varit fint här. Nu börjar de komma igång igen. Men vinden är riktigt svår idag. Driva markerar konstant. Det är så mycket färska spår. Och vi har gjort som brölar här borta. Och vi har gjort nere i dalen som brölar. Och vi har haft en del gjort bakom oss här som brölar också. Så att vi är mitt i smeten liksom. Oklart om vi vindstötte de där vi smög på innan eller om det var bara otur. Men nu är vi i slagläge. Det sliter ju lite i själen. Vi har ju flera hjortar som brölar här nere. Men det är rätt långt bort. Och vi vet att vi har en stor bock som gick upp i den här, en fälldal upp här. Så vi har bestämt oss för att vi ska gå och kika av det stället först. Så vi gör en krok så för att komma rätt i vind. Och så ska vi titta ner den där dalen. Hittar vi inget där, då går vi vidare mot de där. Ja, från i det närmaste perfekta förhållanden till dimma från helvetet. Alltså vi ser, ja, Helge står 40 meter bort och det är precis att man skönjer. Men vi hör mycket hjort. Så vi har suttit ett tag och väntat för att se om det lättar, men det gör det inte. Så vi har väl bestämt oss för att testa och gå på. Får vi se om det går vägen. Alltså det är så häftigt när man går i den här terrängen. Då kommer vi högt uppifrån och då hör vi tydligt hur de brölar. Och så går vi ner lite grann. Så blir det svackor. Och så har vi ingenting. Och känslan är liksom att varenda liten ås går över här så kan man komma över och kika. Och så är det gjort där. Så det är så tajt och spännande hela tiden.
sitter och väntar på bröl på hjortarna. Vi har hört en hel del, men dimman har dragit in och det är så tätt. Men vi väntar ett tag och sen hoppas att driva visa vägen om inte annat. Det blir närhåll i den här dimman. Ja, morgonjakten eller förmiddagsjakten får väl anses avslutad. Dimman kommer och går och vinden håller på att snurra, så vi har bestämt oss för att gå ut och få lite lunch och ta nya tag ikväll. I den här serien så har jag fått möjlighet att testa kläder från Jernheimer. Och det är ju perfekta grejer för äventyrsjakter eller aktiva jakter helt enkelt. Och under de här dagarna här i Norge så har jag verkligen grejerna fått bekänna färg. Det är växlande väder, det är hård vind och det är regn och ja, allt möjligt som man kan få i fjället. Och anledningen till att jag faktiskt använder de här kläderna, det är ju min gode vän Helges fel, eller jag säga, eller rätt. Stämmer. Ja, men vi har ju känt varandra i rätt många år nu och för några år sedan så började du jobba med Jernheimer på heltid. Ja, sista året har jag begynt på heltid. Kom först in och började att testa kläderna. Fick möjligheten till det först. Kände det att det här var något jag verkligen likte och som passade med till min jakt. Och du vet ju hur jag jaktar. Ja. Och när jag fick möjligheten till att gå över och börja jobba på heltid så var det valget var enkelt. Jag blir utstyrsnörd på heltid. Ja, det är härligt. Nej, och du sa ju det att du som jagar som jag också gör, att det här kommer passa dig perfekt. Och det måste jag ju säga att i de här dagarna så känner man ju att ja, men det här finns ju variationen och för den här typen av jakten. Ja, som det vi har på oss nu är ju vantätt. Ja. Och vi har ju varje dag, sista timmen här nu så hade vi regn. Nu är ju sola framme igen. Det är ju, skiftar ju från 15 varmegrader och ner till 2-3 varmegrader slik. Det är ju klassisk norsk gott vær. Ja. Och då är det ju, då må kläderna hantera allt sammen. Och det är designern i teamet här då, har verkligen tänkt på allt sammen då. Så vi med goda luftingar, stora luftingar både på jacka och på boxa. Och som till att det är helt vantätt. Ja, jag ser verkligen fram emot att få testa mer av grejerna från Jernheimer och i kommande jakter. Det ska bli väldigt roligt att se vad det här tar vägen. Ja, en ting som vi har till godo att testa innan och få testa dem under slakting och utdragning av dyr. Vi är lite för ren och pen. Don't trust the hunter with shiny gear. Ja, vi måste få lite blod på grejerna alltså, så att, det är lika bra vi ger oss för vi har inte tid att stå här. Ja, helt rätt. Ja, det norska jaktvädret spelar oss lite spratt. Det blåser hårt, det märks inte så mycket här. Men när man kommer upp på höjd så är det hårt väder och det regnar till och från ganska hårt. Så vi hör liksom inte om det lockar. Så nu blir det ren bandhundsjakt med driva. Satser rent på ho. Fördelen när det är stark vind är att den är ganska konstant. Då. Ja. Så att vi går in i utkanten av ett område där vind kommer emot och så går vi mot vind hela tiden. Och följer henne. Ja, vi följer ho. Hon indikerar, jag läser på ho hur färsk det är och känner är för något. Ja, det ska bli väldigt spännande att få jaga i det. Och det här kallas ju lite för bandhundsväder, va? Ja, det är det. Alltså, det är bra att vara ute i dålig vär, alltså när det regnar och är vind, för då är det mycket lyd. Så då klär lyden var mycket mer. Märker på hur att det är dyr i området här. Ja. Så det är bara att hålla ut det och stå på. Dyrast, du får ofta större chanser när det är drisvär. Ja. Nu har vi hört gjort. Lite osäker på riktning, vi vinner snarare här. Men det låter som att det är våran färdriktning, så det är... Med lite tur så får vi både bandhund och lock på en och samma gång.
som vanligt. Det är så mycket spår och trampat överallt att vi inte har gått på något. Det är helt konstigt. Men vi har gjort överallt. Bara inte just här. Ni har tagit imorgon. Då jävlar. Ja, skål för en fin dag. Skål, ja. Var det ren eller var det gjort? Renshjärta, ja. Imorgon nya tag. Upp tidigt och försöka vara uppe. Hoppas på lite mindre vind imorgon. Ja, det är det. Vind ödla kvällsökta på oss nu. Mm. Ja, det vind är ju egentligen... Alla lockar, det gör inget om det regnar. Det gör inget om det är liksom... Till och med dimma om de pratar och man kan locka in dem så man får dem nära nog. Men vind är besvärligt. Ja, du grejer inte att få kontakten så du får sin rätta... Ja. Nej, vi håller tummarna för en lite lugnare dag imorgon när det gäller vinden. Men fullt ös på allt annat. Sats på det. Det blir gött. Ja, det är få saker som får en att gå igång så mycket som ett bröl det första som händer när man kommer ur hyttan. Så nu har vi gjort där. Det är en lugn fin morgon. Vinden är helt okej. Och det är högt och klart så idag har vi chansen. Ja, men det berör ju en hel del runt omkring oss men ingenting riktigt nära just nu. Och så har vi ju en hjort borta i fjällsluttningen där borta och det är en dryg kilometer dit. Så vad gör vi? Nej, det är så pass långt undan. Och den går nog rolig där. Det kan ju vara flera hjortar runt. Men sen nu är vi ju helt på ytterkanten av terrängen vårt här nu. Hunden indikerar ju att det kan vara dyr runt där. Och här är det ju väldigt kuperat. Så vi kan ju ha dyr närmare oss än vad vi tror. Känns hett här men jag håller tummarna för att det ska komma någon åt vårt håll nu. Nu har vi en svara kanske 500 meter. Men vinden ligger rakt därifrån så det kan vara svårt för dem att höra oss. Det låter som att den är på väg hitåt. Så det blir spännande det här. Vi lyckas inte få den där hjorten att gå över åsen här så vi ska försöka ta oss fram så vi kan locka från en lite annan vinkel in i dalen där hjorten är. Se om vi kan provocera fram den. Ny plats, nya möjligheter. Vi har tagit upp lite grann i höjd. Gått över en liten dal och det räcker in i den här svackan som är framåt. Vi ser, vi har djur där nere och vi har djur här uppe. Så det är inget supernära men de rör sig ju hela tiden så rätt vad det är så är de tillräckligt nära för oss. Ja, nu har vi ju suttit och lyssnat på de här hjortarna och lockat på dem ett bra tag. Och de verkar inte riktigt vilja komma upp ur dalen. Så vi sa att vi lämnar dem en stund och så går vi och spanar av fjällsluttningen här. Nu har vi hittat en unghind i fjällsluttningen som rör sig här perfekt. Så vi ska försöka smyga in på den för vi får skjuta hjort och vi får skjuta unghind. Och det här ser ut att vara ett perfekt djur. Ett riktigt bra matdjur. Så vi ska testa att smyga in på det och se om vi lyckas. Jag har vind mer idag så 200 gör ingenting. Men 250 tror jag kommer gå bra. Stå med huvudet ner mot oss. Det är 270. Det gör ingenting om vi lyckas ta oss ner till den där knabben där. Om vi går runt där bara, kommer in. Där då är vi på 200.
det är en unghind, så det är ett perfekt djur att skjuta, men hon har gått i bakom buskage och sådär hela tiden, inte fått några fritt skottläge. Och nu har hon valt att lägga sig ner. 250 meter, ligger där och idisslar. Men jag har lagt upp bössan, allt är perfekt, vi har nästan ingen vind, vilket är lite grann förutsättning för de här längre skotten. Det vi däremot har är en bäckravin och en jävla superbrant upp till där hjorten är. Så om jag väljer att skjuta här så kommer vi ha ett riktigt stort projekt för att få hem den där. Så ja, men jag får nog ta en liten funderare på om det är värt det. Och nu har vi suttit här i 40-45 minuter och tittat på henne. Men vinden ökar på och jag tycker att 250 meter med ökande vind känns inte helt 100, så vi ska ta oss närmare. Vi har nog läge att komma in inom 100 meter, så vi får göra en liten ansmygning, får vi se hur det går. Nu börjar vi vara riktigt nära. Vi ska bara upp för en liten brant för att vara försiktig här. Det är kanske 85 meter till hjorten när vi kommer upp. Men det är inte säkert att vi ser den härifrån, så vi får se hur det går. Det här med jakt. Det är ju så häftigt och spännande och jävla frustrerande. Vi provade ju att komma in närmare, men vi kunde inte se henne nerifrån. Och då snodde vinden, så det gick en uppvind rätt mot, och nu har jag fått vind av oss. Och nu har jag nedan på 230 meter, men vinden bara ökar. Och nu kommer regnet och nu har vi en 6-7 meter per sekund kanske i sida. Hon står och tittar rakt mot mig, men nej. Och jag känner att det är inte värt. Ja, vad gör man när frustrationen kryper på? Jo, man tar en snus. Allting blir liksom bara enklare med en snus. Man kan i alla fall intala sig det. Fan också. Den här vinden knäcker oss alltså. Det var inte... Väderleksrapporten sa inte så här mycket vind. Vi har hjortar nere i dalen, men vi har ingenting här uppe. Så vi kan liksom inte locka utan att ha något att gå på. Så vi sätter oss vid en myr. Hoppas att någon kommer förbi. Ja hörni, det känns verkligen snöpligt att avsluta den här serien som den började. Med en jakt utan jaktlycka. Men ändå, det är ju faktiskt ofta så det är när vi jagar. När vi räknar timmar, dagar, ibland veckor och månader mellan gångerna vi lyckas, kan man ju fundera över vad som driver oss. Den här hösten har ju oavsett gett minnen för livet, och kanske är det där som drivkraften ligger. Att vila i minnet av upplevelser och att planera och drömma om kommande äventyr fyller livet de där gråa dagarna som bara följer på varann. Drömmen om en brölande hjort i fjällterräng lever alltså vidare, och jag längtar redan efter nästa möjlighet att få uppleva de vackra norska tallhedarna till fjälls igen. Jag vill också passa på att tacka er alla för att ni har följt mina äventyr i stort och smått. Målet är såklart att göra fler serier som denna, och planer smids i detta nu för kommande säsong. Så skriv gärna i kommentarerna vilka äventyr du drömmer om och vad du skulle vilja se i nästa omgång av drömjakt. Kanske blir det precis din jaktdröm som jag får uppleva och dela med er alla i något kommande avsnitt. Vi syns på nästa äventyr.